Hej discgolfvänner och välkommen till Heatland Spring Tour 2021 deltävling 4. Spelas på Woodpecker Park i Kristinehamn. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Henrik Nordberg. Ja, fjärde deltävlingen. Tyvärr var det ingenting från Forshaga eller vad som jag sa. Ja, den tredje gick förlorad där. Ja. Ja, jättesyn. Ja, jättesyn faktiskt. Den vanns av Elias Griple kan jag väl säga. Ja. Men, vad ska man göra när det fallerar? Här har Precis. Vi lite grupper på Facebook. Ja, Disc Golf Sverige. En relativt nystartad grupp på Fejan. Där smått och stort diskuteras kopplat till discgolf. Mm. Och sen den andra gruppen här är Ska vi snacka discgolf? Som är en, ja, samma grej egentligen. Ja, mycket snack om discgolf helt enkelt. Ja. Där man kan få tips och råd om allt möjligt. Amen. Bra, bra, bra. Och sen så har vi lite breaking news. Amen. Heatland Open tror jag nog att många känner till vid det här laget nu. Som är den här jättestora tävlingen som hålls i Filipstad i sommar. Helgen 16, 17 och 18 juli. Men nu besöks den också av storfräsare kan man väl säga. Ja, Philo Braithwaite kommer dit för att tävla bland annat. Han är med och tävlar och kan nog kanske dyka upp i lite andra små grejer där också kan man misstänka. Då. Så lite som expertkommentator då på våra post. Inte omöjligt faktiskt. Inte omöjligt. Nej. Nej, vi får väl se. Spännande hur som helst. Och då, ja, här har vi i alla fall lead card. Jajamän, Daniel Boström, Emil Eriksson, Filip Eriksson och arrangören själv, Mikael Böj. Och det här är ju då runda två ska jag väl poängtera också då. Precis. Och så här såg du ut efter runda ett. Daniel minus två. Två under. Emil, fyra under. Filip, tre under. Och Mikael Böj. I ledning, sex under. Ja, sex under. Bra spelat av Micke. Ja, mycket. Och här har vi hål ett, par tre, 93 meter. Och jag kan säga att här längs med den här kanten på vänstersidan så är det Hazard. Ja, just det. Och det innebär ju det är ungefär som ett OB-område kan man säga, men istället för att gå tillbaka där disken har skurit OB så spelar man vidare från där den ligger. Precis. Men med ett pliktkast. Ja. Och det är Mikael som börjar. Först en, ut där, ja. Han lägger forehand då. Han lägger ner den. I hasselområdet. Ja, när man inte ska vara. Precis, precis. Här har vi Emil Eriksson. Mm. Som vi fick se en hel del av på vårt coverage av deltävling 2. Ja. Från Kiel. Stämmer bra. Det är frågan där. Ja, går också ner. Ja. Lite kort och en stabil disk som viker av ganska hårt vänster och då är man där nere. Ja. Ja, man ska väl tillägga så också att det är riktigt vindigt där ute. Ja. Faktiskt. Här har vi då Filip Eriksson som vi har sett i lite alla möjliga av våra produktioner, men senast då från deltävling 1 som spelades på Skrutberget. Ja. Och här har vi Daniel Boström, Malcolm Shane Bangers. Jajamensan. Lefty. Ja. Han hittar på här nu då. Han dansar lite där. Håller igen lite där. Det är väl någonting som händer om man kanske snavar till eller någonting på mattan där. Det är klokt där och inte fullföra det utan faktiskt avbryta och göra om. Han hänger ut och över det här hässarområdet, men tack vare det, att han är vänsterhänt så kommer disken då fejda tillbaka höger då när det är ett backhandkast. Då. Det såg väldigt fint ut. Ja, 8-9 meter till korg. Ja. Och här ser vi hur det ser ut när man landar nere i grytan. Ja. Och vad har han till korg här nu? Någonstans 10-15 då. Ja. Och ganska mycket uppför. Ja, ger den ju ett bid men stannar där någon knapp meter från pinnen. Filip då. Oh, den där är lite närmare att sitta men ligger på ett liknande avstånd. Mm. Och Mikael, han har det där inte lätt. Att stå i en sån. Nej, det är ju den där. Det är ju rejält brant där faktiskt. Ja. Ja, de får gå upp där och stöka av sina bogeystönen. Det är ju Daniel då som har chansen på birdien här då. Får vi se om han lyckas hänga dit den. Mm.
kan det vara? 6-7 meter kanske? 6 i alla fall. Ja, mitt i prick. Inga konstigheter. Ja, 6-7 var det. Mm. Och de andra ska bara stöka av hålet här och gå vidare mot hål 2. Ja. Och då kommer man in mer i skogen. Mm. Och då försvinner ju vindmomentet lite grann. Precis, precis. Hålet avklarat. Här ser vi resultaten. Daniel Boström birdie, så att förbättra sig till minus 3. Precis, precis. Och är nu på samma score som Emil. Hål 2, par 3, 105 meter. Mm. Det är ju ganska smalt, men rätt så luftigt kan man väl säga, även om man råkar komma av fairway då. Men å andra sidan, ett hårt kast som tar in trästam och seglar iväg, så det kan ju sprätta iväg och bli väldigt jobbigt då. Ja. Så vi får se här lite grann hur de lyckas navigera längs fairway här nu då. Det gäller ju att hålla linjen. Ja, ja, verkligen. Och som alla vet som kastar disk, så även om det ser hyfsat öppet ut så kan det knasa sig. Ja då, det kan det verkligen göra. Och där smäller det i en trästam och Daniels disk seglar långt ut vänster där då. Micke, han kommer att kasta forehand här. Gissar att den kommer lägga sig upp lite på flex. Tvinga över den i en vänsterbåge. Och det är mycket riktigt det han gör, men han är ju off-linjen direkt ur handen där. Kändes som han släppte den lite sent. Ja, faktiskt. Men där hade ju egentligen behövt gått kanske lite mer längs fairways högerkant då. Ja. Och vika vänster och sen på slutet då falla av. In höger igen då. Emil då. Ja. Oj, runt. Oj. Okej. Den turnade in jättevänster och för då fick den brutal kicken höger istället. Han är också ute efter det, samma egentligen flexlinje som Micke gick för där. Ja. Hans disk är nog lite längre fram, men den spratt å andra sidan ut långt vänster. Så, eller förlåt, höger. Mm. Filip. Oj, vad lågt. Kasta lågt. Här ska man nog inte förvänta sig någon skip. Ja, det är ruggigt stenigt då. Ja, och så ser det ut mer eller mindre på alla 18 hålen här i Kristinehamn. Det gör det ju. Stor skillnad jämfört med Kiel till exempel. Speciellt Kiels frontline är väldigt mycket där hårdpackade liksom jord och barr så att säga. Men precis. Här är det lite annat stuk kan man säga. Han är på träd igen där. Han kastar då sitt tredje här. Ja. Tar i en gren som kortar avkastet ganska så rejält där. Så nu, ja, i bästa fall kan han rädda en bogey därifrån då. Precis. Ja, då är det Daniel som ska försöka skramla framåt korg här. Ja, det ser ganska tajt ut där framme. Mm. Och titta, han får fram den där. Ja. Det var något litet A4 på högkant mellan två träd. Ja, det var det. Det var inte den lucka jag tittade på. Men, oj Filip. Men job done. Ja, oja. Den ligger ju där framme vid korgen. Mm. Så det var ett väldigt galant kast får vi lov att säga. Ja, Filip tar in något lite träd och sprätter ner. Men har ju den putten ser ju inte helt orimlig ut för hans del. Då. Och Emil här, titta vilket fint kast det. Väldigt fin känsla där. Klippa fram disken, parkerad vid korg. Han hade ju också en fin lucka att gå i. Ja. Det hade han ju. Så. Och det här är Mikaels fjärde. Mm, det stämmer. Nej. Ja, den kedjar ut den där. Ja, det är surt alltså. Men den är lite hög och lite för mycket vänster där då. Tyvärr. Precis. Ja, det är bra. Jättefin putt av Filip där. Och en liten G-slope på det till och med. G-slope på den också. Mm. Ja, det var inga större fel på den putten, så varför inte? Nej. Daniel tappar i sitt par och Emil kommer att göra samma sak. Mm. Och Mikael får då tyvärr med sig en dubbel härifrån. Ja, ibland är träden brutala. Ja, de är så det. Kan vi säga i det här läget. Och det här ruskar om lite grann i resultatlistan också. Eller ställningen nu då så att säga. Eftersom då är Micke nere på minus 3. Och har sällskap på denna position av både Daniel och Emil. Ja. Och Filip är bara ett kast efter dem då.
Ja, apropå träd. Här finns det några till. Hål 3, par 3, 62 meter. Ja. Inte så långt med andra ord, men... Men det stanna till här uppe på... Det är skog här och ett för långt kast här, då kan ju bli totalt mörker alltså. Så vi får se här. Det gäller ju verkligen att ha koll på distansen i kastet. Likväl som man ju ska navigera sig fram då mellan denna mer eller mindre vägg av skog då. Mm. Så. Men Daniel får ju fram sin bra där. Han är lite högre om korgen, men... Jag gissar att han har en ganska så ren och fin väg fram till korg där, så att han har en bra läge fram. Men här gäller det att hålla linjen. För korgen är ju som sagt står ju på en höjd. Det är ju brant bakom korgen där. Och hela hålet spelas ju dessutom nerför. Så att måste vara lite försiktig här. Ja, Filip kastar Kymenberg här tror jag att det är. Eller möjligen är Reko, lite osäker, men Kymen var det i alla fall. Mm, och mycket träd. Mm. Han har ju en lite tuffare putt där. Det ska bli intressant att se om man vågar gå för den. Som du säger, missar man den putten där nerifrån, då kan ju disken segla iväg. Då kan det springa iväg. Minst lika långt. Ja. Gick eller på ett träd där någonstans halvvägs ner till korg skulle jag gissa. Ja, han ser ut att ha en bra bit kvar. Mm. Han ser ut att sikta på någon lite högre hyzer-variant där. Stannar den där? Ja då, det gör den. Mm. Man har lite bakom korgen att gå på innan det försvinner. Ja, precis. Vad är det Filip först ut här? Och det här är inte omöjligt. Nej. Han är väl den som nästan borde vara vana som uppförsputtar. Det vet vi. Ja, precis. Oj. Ja, Kalle får dansa undan där. Ja. Här har vi Emil. Ser inte så långt ut faktiskt. Ja, det kan det vara 7 någonting. Ja. 7-8 kanske. Ja, den hänger nog dit väldigt, väldigt fint. Här radar vi upp G-slow på löpande band nu. Ja, faktiskt. Ja, även om det inte är så långt så står man ju ändå i ett ganska obekvämt läge. Dels det, och sen med tanke på vad som finns bakom. Ja. Seglar man förbi korg där, då... Ja, då... Ja. Det straffar sig ju rejält. Alltså. Det är... Måste man vara lite kall för att sätta dem där. Daniel. Ja, titta. Ja, lite kall. Knappt kedjor för att hänga dit. Nej. Där. Ja, jättefint. Bra spelat. Ja. Ja, oj, vad han står. Ja, Filip för ett par här då. Ja. Jajamensan, den sitter där den ska. Men det är typiskt Kristinehamnsbanan. Underlaget är inte en discgolfares bästa vän riktigt. Nej, det är ju verkligen blockterräng här och där, alltså med stora stenar och kors och tvärs och så här riktiga stenskrammel, så att absolut, det är... Ja, han får vara lite försiktig där. Mm. Daniel och Emil, varsin birdie, 4 under. Jajamän. Och Mikael och Filip, par. Ja, precis. Nej, det är fortsatt tajt, hur som helst. Ja, visst är det där. Hål 4, par 3, 94 meter. Mm. Det är ju rakt, men det är ju det här krönet mitt på, någonstans halvvägs fram till korg. Det är ju där man måste ta sig över. Och sen är det med att hela fairway också lutar ju liksom i riktning höger, eller från höger till vänster så att säga, neråt där. Så jag tänker som högerhänt backhandspelare, faden där, den kan ju segla ner långt där va. Men Daniel som vänster... Kastare. Ja, han kan ju spela in lite grann i den där sluttningen då. Men nu är han är ju av fairway lite grann där, men får ju fram disken väldigt, väldigt bra. Han är ju pin high. Men... Jag känner hitta en backdoor. Ja. Sen är det ju frågan då vad han har i puttväg fram då. Mm. Emil här, den här ser ju bra ut, men han låter inte... Han lät missnöjd. Den glider av fairway där, det gör han faktiskt. Mm. Filip då. Ja, det är inte mycket som den här fairwayen tillåter disken och varken drifta vänster eller höger. Nej. Du, det där A4, det var fram igen kan jag säga. Yeah. För det var ungefär det avståndet det var mellan hans disk och krönet där. Det var, vi pratade millimeter alltså. Mm. Oj, vad nära var att han gick i backen där. Men parkerar ju hålet istället så att jättebra. Ska vi se Mikael här då. Mm.
oj. Får nog inte riktigt den flippen han hade hoppats på. Nej. Där. Och hade träff med ett par träd också. Ja, tar stopp relativt tidigt där. Vad kan han smäller ha bra i skogarna. Ja, det gör det verkligen. Om man träffar tidigt. Vad har han kvar till korg? Kan det vara... Ja, 40 är det nog i alla fall. Ja. Flex forehand med pigg, va? Läcker höger. Mm. Vad har han? Ja, 8 meter till korg kanske. 7-8 meter någonting. Så har vi Emil. Ja, hamnar man utanför fairway är det brutalt mycket träd. Ja, ja, verkligen. Verkligen. Oj, oj, oj. Titta, han smiter precis runt en trädstam där. Ja, han hamnar bra vid korg. Mm. Daniel, ja, han ser ut att ha ganska rent fram till korgen. Vad är det här för birdie? Oh, det var är det. Ju så nära. Mm. Mm. Ja, Mikael då för par. Jajamän, väldigt fin putt. Bra tryck i den där och mycket spin. Spik rakt i kedjan. Ja, jättefint. Mm. Det är skönt. Verkligen. Ja, det där gjorde han jättebra. Mm. Då ska vi se. Då är det ju Emil här för paria såklart. Och är det Filip för birdie? Tappar in sin birdie. Mm. Daniel, ja, precis, som satte sin birdie putt rakt i burkanten till väg och går fram och lägger i ett par där. Mm. Mm. Hål 4 klart och det tajtar till det sig. Det blir ännu jämnare. Det blir jämnare och jämnare för varje hål. Som ja, Filip kom fatt där nu 3 under som Mikael. Mm. Daniel Emil, ja, 4 under, så att kul. Helt öppen historia det här. Ja. Par hål 5, par 3, 57 meter. Och här går det upp för. Det går upp för och det är en hel del träd. Ja. Längden är ju liksom ingen faktor här egentligen, utan det är ju att träffa linjen. Det är, det är det som krävs liksom för att vara där framme. Ja, 57 meter, men jag tycker att de här hålen upplevs mycket längre än vad de är. Ja. I och med höjdskillnaderna. Ja, jo, men precis. Alltså, plussar man på några meter upp så då spelas ju hålet längre. Det gör det ju absolut. Ja. Det behövs ju till lite mer tryck i kraft, eller tryck i kastet då, för att nå fram då såklart. Den här då. Får en fin skip mot basehällen. Ja, oj, det där var ju väldigt fin kast. Ja. Jättebra. Filip, han smet ut vänster då, men Daniel hittar fram väldigt bra där. Emil kastar A2 här. Ja, det känns ju som ett bra val för hans fina forehand då såklart. De använder ju basehällen som typ ett backstop. Ja, men de spelar ju in i den. För att... Och sen kanske får den här kicken upp mot korgen. Ja, lite, ändå lite framåt och kanske att petar in disken lite högre också. Mikael kastar forehand också. Oj, den här ser ju ruggigt bra ut. Ja, det var den. Den var jättefin. Det är parkerat det där. Jättefint kast av Mikael. 3 av 4. Gjorde det bra? Ja, absolut. Ja, han har en bit kvar här alltså, Filip. Mm. Men det tog stopp tidigt i jorden alltså. Mm. Ja, men det där inspelet var det verkligen inga fel på. Ett jättefint kast av honom där. Det var snyggt. 30 centimeter från pinnen kanske. Där har vi Emil som börjar. Mm. Hänga dit sin eventuella birdie putt. Ja. Jajamensan. Ja, det är en konditionskrävande bana det här. Mm. Oh, det är mycket upp och ner. Det är det. Daniel. Oj, oj, oj. Bra. Precis över korkant. Ja. Jag pillar Emil. Filip lägger i
för paret. Ja. Och Mikael ska avsluta. Tappa i sin birdie putt. Bra. Alltså. Väldigt bra. Nu kommer birdie-tåget. Ja, får se. Tju-tju. Hoppas. Ja, det tre birdies, ett par. Händer inte, än så länge så är det inte så mycket separation. Nej, de håller sig där runt samma score som de börjar på. Så att det är små förändringar än så länge. Då, så att ja. Vi får se vart det tar vägen då. Ja, hål 6, par 3, 62 meter. Mm. Återigen en korg som står på en höjd. Ja. Lite av en platå kanske, eller man ska kalla det där. Och här har vi ju pratat om att det är viktigt att kasta tillräckligt, eller lagom långt så att säga, på många av hålen här. Och det här hålet är ju ett fantastiskt bra exempel på det. För det är ju stup både före och efter korgen. Ja, så. Ja precis. Ett kort kast, då kan det vara liksom en bergväg man står och tittar in i. Ja. Ett långt kast, då är det uppför. Uppför och kan ju bli snabbt väldigt, väldigt långt. Ja. Ja. Ja, det är inte, som sagt, det är inga långa hål, men de är ju utmanande i alla fall. Oja. Oj, vad tar den här vägen nu då? Hitta en gren i alla fall. Ja. Jag tror den landar lite bakom. Den är lite lång, men titta. Ja, det har varit ändå några meter där. Det är ju ett fantastiskt tjusigt kast, men det är just det där. Det är lite, den är nog lite hög och lite mycket kraft bakom. Ja. Mikael, vad gör han nu då? Forehand, fader höger. Ja. Lite av en tester. Ja, det där är ju lite små jobbig putt han kommer att ha nu då. Mm. Och där var det ju riktigt bakom korgen från hans vinkel. Ja. Att det sluttar neråt. Ja, verkligen. Filip. Oj. Ja. Han landade nog innan den här hålet. Ja. Och det är nog där man helst vill, om man nu ska missa. Ja. Landa innan själva Absolut, hålet. Absolut. Ja, du menar den gropen, om man ska kalla det. Grytan innan precis. Där. Ja. Daniel då lägger fram där, men är ju inte... Ja, det är inget säkert par på gång. Nej, verkligen inte. Det där det kommer han få kämpa för paret. Ja. Då ser vi Filip kastar över hålet. Sänkan. Loftar ju den där putten ganska mycket. Det är väl för att få till den här liksom buklandningen och bara hoppas på att den ska tvärdö när den stannar då, om den nu inte skulle segla i då. Och Emil han tvekade inte en sekund. Nej. Och då får man en G-slow. Ja, titta. Ja, det är en bra putte där. Mycket snyggt. Och det är birdie på honom där då. Ja. Den andra på raken. Mm. Nu har vi Daniel för par. Ja, precis. Ja. Och här ska man nog tänka när man trycker iväg disken. Ja, den där är jobbig alltså. Det är ju så nära. Ja. Men disken ligger under korg där som tur. Och hade han missat så helt, då hade han ju legat ner i skogen där bakom. Då, så. Ja. Oj. Mikael. Ja, det var för... Han trycker till den där rejält, det gör han. Men den sitter ju alldeles för mycket vänster då. Ja. Vilket gör att han bara sprätter ut utan att några kedjor tar tag i den. Exakt. Filip grejar paret där. Ja. Mikael kan täppa in sitt par också. Ja. Och Daniel Bogey. Ja. Vilket gör att Emil. Lite dryck här kan man väl ändå säga. Nu ligger han två kast för Daniel och Mikael då, och Filip är ett kast bakom dem då, så att visst, ingen jätteseparation än, men precis. Nu har han i alla fall två kast i goda då, helt plötsligt då. Hål 7, par 3, 84 meter. Går, jag sluttar en aning nedåt. Det är lite nedförslutningar precis. Och en smal fairway att trixa sig fram på då. Ja. Jag gissar att våra högerhänta spelare kommer att kasta backhand här och förlita sig på faden på slutet då. Precis. Emil då. Viker den här för tidigt? Ja, det gör den. Tar i träd. Inte vänster så är det höger. Ja. Ungefär så det brukar vara i Kristinehamn kan man säga. Ja, precis. Jaha, Mikael, han spelar forehand. MD3. MD3.
Han är lite av en forehand-expert. Då lär han kasta mest. Oj, den där flippar han upp rejält. Men linjen är däremot inte riktigt där då. Nej. Nej, det kändes inte som han var riktigt distinkt i utkastet. Nej. Filip då. Lågt. Hon har skrivit framåt där. Nu skippa är frågan. Ner någonstans. Ja. Det ser ut som att skyttegrava lite överallt. Ja, de har förberett sig för ryskt anfall här. Jag tror det. Det försvann den disken. Ja. Sen har vi Daniel här då. Ska vi se om han får nog anta att turna över. Ja, lite grann va? Oh, ja, det smäller i trä där. Den såg ju fin ut den där. Mm. Men... nej, det är struligt för hela sällskapet på det här hålet faktiskt. Det är det. Ja, det har inte varit någon lätt väg fram på något håll nästan. Nej. Om man ser till hela gruppen igen. Absolut. Och Mikael, han har ju en bra bit kvar till korgen fortfarande. Det är väl frågan om han... jag tror inte han kommer att tänka sig fairway längre. Utan nu är det någon annan lucka han går för här. Mm. Ja. Hade det inte varit för träden där så hade han ju fått sin fade in mot korgen. Ja, precis. Men det är just det där. Om det inte hade varit för träden. Ja, och spelar man i skogen då... det är väldigt många om som ska till i sådana fall. Ja. Ja. Titta här då. Emil lägger fram väldigt fint där. Har en meter till korgen. Ja. Jättefint inspel där. Ja, det är inga långa hål men det verkar vara väldigt så här, typ trockligt. Ja. Kan man väl säga på vägen fram. Ja då. Ja, det där ska inte vara några problem att skramla i. Filip då? Ja, han är ju nere i en sån här gryta nu och måste lobba upp något över här då. Ja. Han har väl tagit sikte på något träd någonting i sig, för korgen har han ju inte en chans att se därifrån. Nej. Ja, det gör han ju väldigt bra. Ja, fördelen med de här steniga, eller med den steniga marken, det är att disken får ingen chans att sticka iväg. Nej, nej precis. Mm. Micke ger den där något slags bid. Han skickar iväg den där på någon Anheuser-variant och hoppas på att den ska jobba sig tillbaka ner mot korgen. Men den... han har ingenting att förlora riktigt. Nej, nej, precis. Ja, titta där, ja. Filip för par. Mm. Och Mikael för bogey. Jajamensan. Och då är det Daniel här då, återigen för en par, ja precis, och Emil samma sak då. Mm. Ja, det... ja, det är gott rökt än så länge. För hela gruppen. Ja, det gör ju det. Ja, det är bara Mikael som tappar. Han tappar ett kast till det. Precis, och han ligger nu på samma som Filip, 300. Mm. Men vi har ju ett gäng hål kvar, 11 stycken att se fram emot, så att än så länge är det inte slut. Nej, jo, nej. Det är mycket kvar att spela om fortfarande. Ja, där. Ja, då har vi kommit fram till hål 8, par 4, 105 meter och det går en aning upp för här. Mm, stämmer. Och en relativt smal skogsfairway är det. Ja, det är det. Ja, så är det. Det här handlar ändå om att hålla sig på fairway, tänker jag. Jag ska gissa att vi får se en flex forehand här av Emil. Mycket riktigt. Oj, vad högt. Den går högt, ja. Vilket gör att den kortas av rejält. Dimper ner, går in höger. Men jag tror han har en hyfsat öppen väg fram till korg där. Det borde han rimligen ha. Ja. Precis. Det här är ju då Emil. Nej, förlåt, Filip. Ja, Filip kastar. Tar tvärstopp där. Daniel. Flippar han upp den där och driftar den tillbaka. Vackert över det, men bra utdelning. Det var där du siktade. Ja, tack. Vad sa du? Det var där du siktade. Ja. Och sen har vi Mikael. Mm. Så
se om han kan nyttja sin flex forehand här nu då. Där kan han. Den här går runt. Oh. Mm. Tar stopp. Ja, mycket krångligt. Hyfsat tidigt där faktiskt, det gör det. Men, Ja. Och här är Philips andra kast. Nu ser den ligger fram till korg. Tittar uppåt. Tar någon grenadgrepp här. Nu får vi se här. Hitta på den där. Skickar han upp där. Ja, tappar disken där. Var inte lätt för catch cam heller. Nej. Tyckte jag att den syntes där uppe bland trädtopparna, men... Kom inte superlångt där, tror jag. Nej, och här har vi honom igen, så att nej, han kom nog inte superlångt. Nej. Ser ut att få hända fram någonting där. Titta där, jag flexar den där runt lite grann. Behöver nog ner i backen snart. Ja, titta. Den stannar ju väldigt direkt där när den går i någon sten där då. Ja, den där putten tänker jag att han ska kunna hänga dit då. Ja. Och är det Daniel här? Vart tog den disken vägen? Vart tog den disken vägen? Ja, jag tänkte att jag ser den ligga. Ja. Okej. Okay. Han ser ut att ligga bra framme vid korg faktiskt. Jag vart alldeles tyst. Jag såg inte vart disken hamnade. Titta. Bara... Får man checka er tittare till er tittare så att man... Det var Mikael där, va? Mm. Ja, fick få den fram nu fint också. Ja. Emil då, det här är hans andra kast. Ja, ger ett försök i alla fall. Ja, han får inte den där riktigt så där fejda in vänster där. Det är väl den typen av kast han är ute efter där. Ger en höjd och sen att den liksom ska vika in lite mer vänster på slutet. Ja, men den faller egentligen bara rakt ner då. Och Daniel har ju lite otur med kedjorna. Ja, splashar ut där för birdien då tyvärr. Ja, gick på fel sida. Mm. Mikael däremot sätter. Han hänger dit sin birdie putt utan några som helst problem. Ja, eller ingen par. Tvekan där. Ja, birdie. Mm. Filip gör paret där efter att ha haft lite småstök på vägen fram. Ja. Emil kan då lägga i en liten tap-in för birdien. Mm. Och Daniel avslutar med par då. Ja, stämmer. Och vad händer då? Ja, Emil är då nere på -7 nu. Och... Mikael har då klättrat ner till -4, så det är väl de som rör lite på sig där i resultatlistan, ja, så att säga. Men ja, tre kast upp till Emil nu då, så han... Sista hålet här på frontnian, par 3, 63 meter. Jajamän. Kort, tajt och mycket sten. Mycket sten och mycket trän. Ja. Och det smäller i skogarna. Ja, då. Är det discgolftävling eller älgjakt? Det är oklart. Ja. Oj. Oj, oj, oj. Han tog på trädet, ja, det var trädet i alla fall. Det var ju nära. Ja, det är jättenära. Och det ligger han ju riktigt bra, Emil. Mm, det gör han. Nej, inte Emil, men disken ligger precis riktigt bra där. Och en G-slow. Jajamän. Det är inte ofta vi får se dem på en drive faktiskt. Nej. Ja, han är på det där sista lilla Guardian-trädet där precis alltså. Men... Ja, tjusigt kast. Mycket. Då bör det ju vara Mikael på tur, ja. Mycket riktigt. Kasta forehand här. Ser ut att gå höger. Oj, kommer tillbaks. Det var nog bra att det tog stopp där, för hade den där tagit sig över de där stenarna, då hade han kunnat lägga långt ner höger där. Ja. Se, Filip får den nog... Den där behöver komma tillbaka, vilket den inte gör. Nej. Tar i grenar och dyker rätt ner i backen där. Den började en aning att komma tillbaka, ja, men den hann inte riktigt. Nej, nej. Daniel, hans disk flippar upp lite mycket. Så den gick en aning höger också. Mm.
Ja, där bakom någonstans. Ja, precis. Den sprätter in en bit vänster där då. Och då ser det ut så här. Tätt och grenar och grejer där då. Så att, ja. Ja, men det där. Ja, vänta nu. Ja, han är precis nedanför korgen här. Ja. Nu har han ju då... Ja, en bra bit upp till korg, men... Precis. Apropå att man kan stå och stirra in i en bergvägg här och där. Det här är också ett sånt tillfälle då. Ja, det är ja, synd att hamna så nära. Mm. Ja, Filip är nära där, men inte tillräckligt nära tyvärr. Nu ligger en hel hög med diskar där nedanför korgen. Mm, här har vi Mikael. Mm. Det här är för att... Nu ska vi se här. Och han seglar förbi helt där. Ja, oj. Aj, aj, aj. Där. Man ser ut om på duktig bit kvar faktiskt. Ja, en lång retur och sen är det ju... Ja. Ja, det är ju stup det är bakom där kan man se. Riktigt stup där bakom. Där. Han gick för det i alla fall. Ja, det gjorde han verkligen. Men där ligger han ju bra i alla fall. Ja, tyvärr för bogen då. Men... Absolut, men det var ju tur att han kickade vänster än missade helt precis. Och hållet. Ja, för då hade, han ju, då hade det blivit ännu en lång retur. Då, ja, så ser vi Emil, han är ju lång och han har problem med det. Ja. Satte sin börd i alla fall. Ja. Och Filip vet vi, han är duktig på att putta uppåt, men han är ju lite kortare så han måste springa runt. Ja. Och bestiga berget innan han får med sig disken. Där. Ja, det är. Ja. Filip för par. Oj, oj, oj. Den dansar på kanten där på vägen ner. Men... Daniel par och Mikael för sin bogey. Ja, det är det. Ja, vi var klara. Ja då. Ja då. Den städar av. Precis. Ja. Ska vi se vad som har hänt här nu då. Frontnyan klar. Och det är Emil som tar steg. Ja, han håller ihop den här rundan väldigt bra så här långt. Han har ju förbättrat sin score med ytterligare 4 kast. Och Micke däremot, han har tappat tre kast sett i totalen. Då, tre så. Över här på de första 9 menar jag. Ja. Så att vi får väl hoppas att Daniel, Filip och Mikael kommer i fatt lite grann. På spänningen skulle de inte annat. Ja, frontnyan klar. Mitt namn är Anders Olofsson. Jag sitter här med Henrik Nordberg. Så vi hörs snart. Yes. Okej. Okay. Hej. Hej.